Hejsan! Idag ska vi titta på en uppgift om cylindrar som är ganska, har ganska intressant matematiskt innehåll och som kan vara lite lurig, så därför ska vi lösa den på två sätt. Och vi ska först titta på, det handlar om två cylindrar och det är vissa saker som är speciella med de här cylindrarna. Den här cylindern till exempel, om vi säger att den har måttet 2 cm, diametern 2 cm. Så i den cylindern har dubbelt så stor diameter, 4 cm. Höjden på den här, säger vi, är 2 cm. Höjden på den höga smala är dubbelt så stor, så då måste den vara 4 cm. Och vi ska jämföra volymen i de här två cylindrarna. Så det blir också bra träning på att räkna volym på cylindrar. Om vi börjar med den smala höga, så börjar man med bottenytan, som är längst ner här. Och det är en cirkel. Och bottenytan stora B räknar man genom att ta radien gånger pi. Och för enkelhetens skull så säger vi att pi är 3. Så då blir det, om diametern är 2, då blir radien hälften 1 gånger 1 gånger 3. Och vi hade det i centimeter, så 1 cm gånger 1 cm gånger 3 blir 3 kvadratcentimeter. Bottenarean på den här smala cylindern är 3 kvadratcentimeter. Volymen blir då bottenarean gånger höjden. Och höjden är 4 cm, så det blir 3 kvadratcentimeter gånger 4 cm. Lika med 12 cm, 2 gånger cm, kubik cm. Och där har volymen 12 kubikcentimeter. Hur är det då med den där? Har den samma volym? Är den större eller kanske mindre? Vi testar. Vi vet att diametern är 4. Och för att räkna ut bottenarean behöver vi ha radien. Radien gånger pi. Radien är hälften av diametern, alltså blir det 2 cm gånger 2 cm. Och vi säger att pi är 3. 4 gånger 3, det är 12 kvadratcentimeter. Så bottenarean här, den var 3 där, så är den 12 där. 12 kvadratcentimeter. Höjden är 2 cm, vilket gör att volymen blir bottenarean gånger höjden. 12 kvadratcentimeter gånger höjden, som är 2 cm, blir 24 kubikcentimeter. Så den här har volymen 24 kubikcentimeter. Så den verkar vara dubbelt så stor, alltså dubbelt så stor volym som den där. Nu är det ju så i matematik att man kan ju inte gissa sig till att det alltid, att det skulle vara så här. Man kan testa med alla möjliga siffror, men det är inte så här helt snyggt. Så vi ska se att det generellt är så faktiskt att den där är dubbelt så stor med hjälp av algebra. Och det är en uppgift i boken som heter uppgift 32. Och då ersätter man helt enkelt siffror med variabler. Variabler som står för vad som helst. En klassisk variabel är bokstaven x. Så vi vet alltså inte diametern, utan vi kallar den bara för x i den här. Och eftersom vi sa att den hade på dubbelt så stor diameter, då borde den bli 2x. Okej. Okay. Höjden i den här cylindern är x. Höjden i den där cylindern är dubbelt så stor, alltså 2x. Okej. Okay. Då räknar vi volym igen. Vi börjar med bottenarean på den där, som är radien gånger pi. Och radien i det här fallet, om diametern är x, då är radien hälften av x.
x delat på 2. Eller 0,5x. Jag skriver 0,5x. Så en halv x gånger en halv x. Och så säger jag att pi är 3. En halv gånger en halv 50-öring, det blir 25 öre, det blir hälften av 0,5. Så den är alltså 0,25x gånger 3. 3 25-öringar är 0,75. Så den här är alltså, ytan är, oj, jag glömde också, x gånger x är x kvadrat. Så ytan här är 0,75x i kvadrat. 0,75x i kvadrat. Höjden är 2x. Får jag inte plats här, får jag skriva här. Så volymen blir alltså, det är stora B, bottenytan som vi vet, 0,75x i kvadrat, som är en yta, gånger höjden, och den är 2x. 0,75 gånger 2 är 1,5x, och det är x 2 gånger x blir x i kubik. Så volymen på den där är 1,5x kubik. X är alltså vilket tal som helst. Okej, en variabel. Om det nu stämmer att den där är dubbelt, då borde ju den vara 3x kubik. Så vi ska se om den blir det. Jag skriver under här i sudda bortre. Okej, den här blir lite enklare att räkna bottenytan på. För om diametern är 2x, då måste radien vara x. Så bottenytan är radien gånger pi, som är x gånger 3, som är 3x kvadrat. Okej, bottenytan är 3x kvadrat. Och volymen tar jag ovanför. Volymen är bottenytan gånger höjden. Lite tjatigt här. Men, det sitter sen när man har gjort det några gånger. Bottenytan var 3x kvadrat. Höjden är x gånger x. 3x kvadrat gånger x, det blir kubik-x och det blir en 3. 3x i kubik. Så den här har volymen 3x i kubik. Slutsats. Den där cylindern har dubbelt så stor volym som den där.